Minions have spawned. Do not fear the unknown. Certainly. My blade is short. Certain. Has been slain. An enemy has been slain. What should I get? Should I get? Oh, that's a guy need one minute guy. But I'm gonna go AD, I think. I think it's better if I go AD because I didn't have runes. So I'm gonna pick up that. I'm gonna pick up two wards. Doing good so far. At first blood, at least. CSing, not that good.
little bit afraid I was getting baited or something. I need to pay more attention to the fucking map, I can't... Hallå? Hej! Är Oliver hemma? Nej. But I heard you talking! Anton! Ja, jag pratar med själva streamen. Oh, I see. Hur går det? Det går bra. 4-0, Master G. Top lane. Så du G? Ja, jag var den enda som kunde spela. Nice. Möter du för något? Jag mötte Garen, gjorde jag. Kött han flera gånger och han har feedat mig lite. Så det går bättre. Nu har han nu kommit och tagit hans plats. Do not fear the unknown. Thank you.
ihop 2000 här. Jag kan läsa på någonting ska. Läskigt är det att spela G faktiskt. Han är cool. Ja, men ibland, jag fattar inte. Skadan ibland bara jättehög. Men jag kör AD, jag vet inte vad det är bäst. AP kanske man ska spela egentligen. Jag kan inget om det. Men... alltså, för mig har det gått bäst som AD. Jag tycker, jag vet inte, AP känns såhär, du gör Q, vad fan gör du sen? Jag vet inte. Kolla till vattnet, säkert. Thank you.
Oh, make a minion wave! Yeah, mate. Give it to Daddy G! And a fit tone! What me no more? What more? Fit tone! Oh, flyg omkring bara. Oh, slå mig. Hallå? Nej. Åh, vilken minion vi fick. Mördade. Okej, 6-0. 4 assist. Nice. Du hade vunnit alla 5 alltså? Nej, en förlåt. Fan. Fick jag Infinity Blade? Eller Edge menar jag. Hej. Är du mörkret? Oj. Kom åt mig, brorsan. Fill me with your essence. Racist. No. Please no. Don, what are you doing? Playing G without maxing E. Men jag var lite rädd för det första gången jag spelade, så jag tänkte jag vill ta healen först. Oj, va. Det är ju bästa spelet på G. Ja, jag förstår det, men jag så här, det är typ andra gången jag spelar dem. Jag vill inte